var har du frugan då? Ja, kommer inte hon också? Jo. Eller det här är Sven, min man. Vi trodde att det var en barnfamilj som hade flyttat in. Ja, men det är vi också. Ja, så vi ska adoptera. Jaså. Det har visat sig att det inte finns något givarland. Det finns inga länder som släpper iväg sina barn till homosexuella nivåer. Ja, men svenska barn går ju också. Det är också bra barn. Patrik, 1,5. Vadå 1,5? 1,5 säger man ju. Patrik har en trasslig bakgrund och är i stort behov av stabilitet, kärlek och omvårdnad. Patrik Eriksson, 15 år. Kriminellt förflutet, grov misshandel. Vi har ju fått fel Patrik. Sven, han är ju ett barn. Ett barn, ja. Med kniv. Och vi får sova i skift. Jag tar första passet så väcker jag dig om 4 timmar. Jag tycker inte bo hos den jävla bögar. Vänta! Patrik stannar här. Sen har hittat en familj som man kan stanna hos. Du sitter på min plats. Jag kan sitta var som helst, när som helst. Kan vi byta tandlid? Snälla, Sven. Kan du ta med? Jag fattar själv att det inte kommer funka. Vad ska han kalla det då? Pappa och Pippa.